Vi måste stoppa spelmästaren från att sprida fake news i vår nya bok Jimmy och Tommy, resan till universum. Räkas banan, vad roligt att ni är här. För jag behöver verkligen er hjälp. Vi ska se nu. What? Det här spelet ska alltså vara ett Hulken-spel. Men jag ser inte ens ut som Hulken. Vänta en sekund. Jag tror jag har det. Om vi går in. Titta, nu ser jag faktiskt ut som Hulken. Men frågan är, hur gör jag det här nu? Oh! What? Hej, det är flera Hulken här. Hallå, jag heter Tommy. Om jag slår på den här bilen nu, då verkar det som att... Eller? Varför händer ingenting? Nu ser jag. Där uppe, ser ni det? Där uppe, där ser man faktiskt HP på de här bilarna. Det är så coolt! Okej, så vi har slagit sönder den första bilen nu. Och då kan vi tydligen uppgradera oss. På något vis. Men jag vet inte riktigt hur. Vart ska vi någonstans? Level 1 står det här. Uppgraderades jag? Jag tror jag uppgraderas här. Om jag ställer mig i den här magiska maskinen. Wow, kolla! Du ödlan, ta det lugnt nu! Det kanske kommer göra lite ont. Men inte jättemycket ont, hoppas jag. Okej, vi beginner så ofta står det här nu. Är vi redan level 28? Du skojar med mig! Alltså, det är så bra! Men en sak undrar jag nu. Det är, hur går vi in till nästa nivå? Jag ser, mina vänner. Varför sa ni inte det från början för? Man ska ju gå in här. 10 coins behöver man. Och vi har just nu 0. Jag vill ha mer än 0 kronor. Okej, strunt samma. Vi slår sönder de här bilarna. Det där är vad jag kallar en uppgradering, mina vänner. Vi slår sönder de här bilarna alltså på typ 4 slag bara. What? Okej. Jag hoppas att ägarna till de här bilarna inte blir sura på oss nu. mina vänner, jag har en idé faktiskt. Vi kan köpa till här så att vi får dubbel hastighet på våra slag. Alltså 2 gånger så fort. Det är så galet. Vi köper till den. Och boom! Och då ska vi se. Kolla, vi kan slå jättefort nu. Alltså vi är typ världens starkaste Hulken. Typ. Känns det som. Fast i och för sig, vi är fortfarande bara i level 1. Kolla, det här är typ så här jättedyra racingbilar. What? Jag mår lite dåligt nu över att jag slår sönder dem. Let's go! Slå sönder allting! Okej, vi borde ta det lite lugnt här. Så låt oss springa tillbaks nu och levla upp. Okej, då går vi in här och då ska vi se. Det känns som att man står i en tidsmaskin eller någonting. Skojar du med mig? Okej, vi är redan i level... What? Kan vi gå upp till level 100, tror ni? Det vore så sjukt! Vi är redan på 70, 75, 76, okej. Och bubbly bangly bingly boom! Där har vi levelat upp till level 100! då ska vi se, hur mycket snabbare slår vi nu? Eller rättare sagt, hur mycket starkare har vi blivit? För det är det som är det viktigaste! Vi ska se, 1, 2, boom, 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 okej, vi har snart kommit fram till slutet på den här leveln, mina vänner. Och som ni kan se, om vi slår sönder den här bilen också, så har vi vunnit en hel krona. Skojar med mig? Gjorde vi allt det här jobbet för en rackarns krona? Okej, vi tar väl den då. Vi ska se, vi kan faktiskt köpa ett pet för en krona. Det är ju positiva saker. Okej, ge mig något bra. Och boom, eller... Vad var det för något? Den försvann ju så fort. Vad var det för något? Okej, det var inte jättebra. Men det var ändå helt okej, måste jag säga. Vi tar och equippar den. Då får vi lite hjälp av det här petet. Och sen tycker jag att vi ställer oss här en stund och levlar upp. Och under tiden så tänkte jag visa runt lite grann här. Ser ni? Det här är mitt rum, mina vänner. Kolla, vi har en tavla. Vi har ett kylskåp fullt med bananer. Vi har till och med en... Ouch! Skojar du med mig? En kaktus? Vad gör den här? vi ska se. Vi har även lite merch. Vi har böcker. Så coolt. Och där, mina vänner. Där ser ni töntmästaren själv. Rackars bananer. Okej. Så enligt mina beräkningar nu, mina vänner, så borde vi... då ska vi se. Vi borde kunna gå ur den här bajsarmaskinen nu. Okej, vi testar det. Kolla. Vi har faktiskt fått ihop 1600... 1700 nästan. Okej, det där var ganska coolt. Kan jag göra om det där någon gång?
Vi ska se nu. Kan vi göra om det här en gång till? Boom, boom, boom. Åh nej! Det där är nästan för bra. Så vi behöver faktiskt bara 5 kronor till för att komma in till nästa nivå. Let's go! Vi köper till ett pet här. Ett riktigt bra pet vill jag ha nu. Kom igen nu. Snälla, ge mig någonting bra! Oh, en uncommon. Det var inte den bästa och inte den sämsta. Okej, vi tar och equippar den tycker jag. 1,9 extra får vi då i speed. Nej, i styrka. Let's go! Vänta en sekund här nu. What? Var tog alla bilar vägen? Bilarna är ju borta. Ursäkta mig. Så konstigt. Hur som helst, då kör vi igen. Bra. Det ska bli så coolt att gå in i nästa zon. Och det, mina vänner, det ska vi göra nu. Bam, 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 bam. Välkomna in i den nya zonen. Vänta, är det här? Har vi åkt till någon paradisö eller någonting? Nu blir jag ju sugen på att åka på semester. Hallå? Okej, vi gör så, mina vänner. Jag drar på semester nu. Hej då! Nej, stopp och belägg! Här ska vi inte åka på någon semester. Vi har ju massa uppdrag att slutföra här, förstår ni väl. Okej, vi börjar med att levela upp oss själva lite grann. Oh, här får vi nog jättemycket mer levels varje gång vi står här i. Så låt oss se nu. Hur bra är Hulken nu? Oh, oh, oh. Okej, vi är fortfarande ganska starka fast vi gått in i en ny nivå. Men hur mycket pengar får vi här på slutet? Det vill jag jättegärna se nu. Okej, kämpa på! Kämpa på, Hulken! Bra! Ba-ba-ba-ba-bang! Bang-bang-bang! Och mina petter med, de hjälper oss jättemycket just nu. Let's go, let's go, let's go! Där ja! Okej, det är stora, stora minibussar här. Stora minibussar. Ja, det var ganska roligt sagt faktiskt. Det är ungefär som att säga små, stora bussar. Okej, då ska vi se. Hur mycket pengar har vi? Vi har 32 kronor och behöver 50 för att komma in i nästa värld. What? Okej. Vi kan faktiskt köpa till här så att få dubbelt så mycket pengar hela tiden också. Jag tar och gör det. Kaching! Oh, jag glömde säga det. Jag köpte till ett nytt pet också. En liten kanin där som ska hjälpa oss nu tydligen. Oh, det hjälpte oss väldigt mycket skulle jag säga. Woo! Oh, man kan hoppa på bilarna. Kolla vad coolt! Om jag hoppar på dem kanske går ännu fortare att ha sönder dem. Okej. Så ja. Och då har vi 82 kronor. Vilket betyder att vi faktiskt redan nu kan gå in till nästa zon. Och det här är en... Det här är en lite läskig zon. Eller vad är det för någonting? Vilken är din favoritårstid? Skriv ner i kommentarsfältet, mina vänner. Jag vill jättegärna veta. Jag tror faktiskt att min favoritårstid, det är typ... Alltså, jag gillar typ alla årstider. Och det är ganska tråkigt att svara. Men... Alltså hösten gillar jag väldigt, väldigt mycket. Men samtidigt kan man inte komma ifrån att sommaren är väldigt skön, eller hur? Att man kan gå mer, man kan gå i shorts och t-shirt och sola och bada, äta glass. Och det kan man ju försöka göra på hösten med. Men jag menar, det är lite kallare då. Så att jag väljer nog sommaren, men jag vill jättegärna höra vad ni tycker. Vilken årstid tycker ni är den absolut bästa? Okej, Hulken, han gillar nog... Han har ganska lite kläder på sig. Så jag tror nog att han är ganska varm. Förstår ni? Att han är väldigt varm av sig. Det är därför han har så lite kläder. Så jag tror han gillar nog inte sommaren så mycket. För på sommaren, då blir det varmt. Om Hulken redan är varm, då blir han super duper varm. Så jag tror Hulken gillar vintern bäst kanske. Kan det vara det? Okej, hur som helst. Vi ska slå sönder den här rackaren. Och sen så har vi de där stora bussarna kvar. Okej, nu är det inte små minibussar längre. Nu är det stora, stora bussar. Fast inte gigantiska bussar. Men ganska, ganska gigantiska ändå. Tommy, du är puckad. Okej? Man kan ju faktiskt uppgradera sina handskar här. Du skojar med mig. Kolla, de har bättre handskar. Jag lovar, nu kommer det säkert gå superduper fort. What? Vänta nu. De här handskarna var ju typ sämre, eller va? Okej, jag vet inte. Det känns som att de här handskarna var sämre. Men det kan de inte ha varit. Där får du din dumma buss. Sluta stå i vägen. Jag tycker inte om när du står i vägen, bussen. Okej, ta det inte personligt. Oh, vänta 13 sekunder nu. Jag upptäckte en sak. Alltså, det här måste vi göra nu. Vi kan köpa Thanos. Thanos boxningshandske. Okej, det finns bara en sak att göra. Och det är att köpa den såklart. Okej, vi gör det. Den ska ge 300% mer i fart. Vänta, vi måste aktivera den också tror jag. Equip, hur ser de ut? Kolla vad coola de är. Skojar du med mig? Okej, vi springer hit och ser hur bra de är. Bra. Okej, autosmash, boom. Let's go. Är inte det där galet fort? Okej, men jag slår fort, men jag är inte så stark just nu. Och det finns bara ett sätt att bli starkare på i det här spelet. Det är att man ställer sig i de här maskinerna.
För det var ju det som hände förut. När jag uppgraderade min boxningshandske, då förlorade jag styrka. Det är därför, mina vänner. Så nu måste vi kolla om jag är starkare. För nu är jag både starkare och... ja, slår snabbare. Ni får se nu. Boom. Okej. Det här är så satisfying. Nu är det verkligen skillnad. Och där får vi faktiskt 50 poäng. Eller 50 coins. Boom. Bam, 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 bam. Oh, boom, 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 boom. Ow. Jag slog mig själv. Vi är alldeles strax framme. Och det sjuka då är att om vi tar den där pengen så kommer vi låsa upp nästa värld, vilket är vintervärlden. Åh, nej! Var det någon av er som skrev att er favoritårstid var vinter? Det ska jag ner och läsa nu faktiskt, för jag läser varenda kommentar ni skriver. Ha det bra nu, mina vänner, så ses vi snart igen!